Men hörru du, king nu, king jag, vad händer? Välkomna till en ny video, men dock, jag har inte tillräckligt med energi, eller hur? Ja, inte det. Nej, ge mig det. Fuck vad ont, alltså jag skojar inte. Bam! Alright, och välkomna till en ny Q&A. Dock, jag känner i mig och alltså hela min själ, jag behöver lite mer energi, jag behöver lite mer energi. Och det finns någonting här, tror jag, som kan hjälpa mig. Langa hit den, ey what's up? Okej, det är som att göra reklamfilm. Åh nej, what the fuck. Det här är någon sån här energitablett. Jag fick den när jag fyllde år, det ska vara, alltså okej. När jag fyllde år, är du dum? Oj, tjena, julklar. Men det låter fett olagligt, men jag har aldrig testat den här. Och jag känner så här. Jag skulle vilja testa den här, så vi tar en och så kollar vi om vi får lite mer energy. What's up? Med vatten, chilla. Ta den i vatten. Åh, fy fan. Åh, nej, Så bra, funkar det. Ser du dum i huvudet eller? I'm alright, good folks, välkommen till en ny video. Jävligt kul att ha just det som kollar videon. Welcome. Det känns riktigt jävla nice. Jag la upp en bild på Instagram för typ såhär, kanske en klart sen. Tedar, vad händer? Hur står statistiken till? Vad händer? Hur många frågor och så vidare? Vad händer? Jag ska ta en liten look här då. Ska säga en fråga? Ja. Om du inte följer med på Instagram, glöm inte följa med på Instagram. Sampa är det två. Gå in och lägga en follow. Like igen alla mina bilder, kommentera King Kong så är du King Kong. What's up? Sampa har fått en fråga från the one and only Ben Mitkus. Sampa, när ska jag sluta sova? Nu ska jag berätta så här. Där är Ben. Jag måste komma på någonting nu. Hjälp mig med comeback. Alltså, jag sover, det är det som är grejen. Jag måste ha en comeback. Du vet att man växer när man sover. Man växer när man sover. Bam! I dig. Jag är så här, Ben och Ben med daily vlogs och han sitter uppe hela natten och redigerar. När jag sover och så här. Han satt in 5:30 på morgonen och redigerar. Jag gick och la mig vid 2, fick 10 timmar sömn, var så han typ så här 4 timmar kanske. När man sover så här, då får man gains. Då gainar man. Det är då sina muskler byggs, de vilas, de blir större, förstår ni? Men Ben, om du inte sover, då händer ingenting. Fan, det var en bra comeback, eller hur? Ja. Oh, nice. Hur lång tid tog det att bli så fit du var en gång? Så hur fit du var en gång i tiden? Okej, grejen är så här. Senaste 2 månader, jag har lagt på mig som fan. Och jag har inte gymmat jättemycket. Jag ska vara ärlig. Jag har fan blivit lite mullig. Jag vill fan inte visa min mage. Alltså, kaggen, den talar lite för sig själv. Och jag känner att vi gömmer den. Vi låter den vara. Men okej, vad var frågan då? Så jag glömde bort. Tjena, vad händer? Alltså, vad fan var det? Hur lång tid tog det att bli så fit? Ett halvår tog det innan jag liksom stora resultat. Då hade jag liksom stora resultat. Det kan man se på min transformation video gjort. Och då ser man, efter 6 månader, då är det fan bra, eller hur? Ja, det var fan nice. Ja, kingen, den är tacksam fan. Men jag kan kolla på den videon om ni vill. Jag länkar den här down below om ni inte fattar någonting. Så kolla på den videon om du har gjort en sån här transformation. Jag visar hur jag var innan och så här efter. Så här med före och efter bild, eller video typ så här. Yes, nästa fråga. Nästa fråga, vad händer? Kan du göra något med ditt liv eller ska man sitta i ditt löka rum och dricka Nocco? Åh, jävlar, jag känner mig fett rosad. Du dricker väl inte ens Nocco? Jag dricker typ inte Nocco längre. Jag har, alltså, lirik. Då kan vi köra samma fråga igen, eller ja. Hur mycket gillar Nocco skala 1-10? Jag var beroende av Nocco förut, eller hur? Ja, alltså du drack ju typ dagligen. Alltså, folk trodde jag, alltså du vet, jag började fan. Alltså du drack Nocco som vatten. Jag drack Nocco som vatten, exakt, det är ett bra exempel. Och grejen är såhär, jag drack typ 4-5 Nocco som dagen vissa dagar. Men det är normalt för typ 3 Nocco som dagen, ibland 4. Och ibland 5. Ibland 6. Jag drack 6 Noccos på en dag på sommarlovet. Alltså det var helt sjukt alltså. Det slutade med att jag kunde inte sova på nätterna. Jag kunde riktigt inte sova någonting. Och det var fett onajs. Så jag slutade med Noccos liksom. Nu dricker jag. Alltså jag dricker typ aldrig Nocco. Kanske en i månaden. Knappt det. Jag har typ tagit en break på typ 2 månader sen också. Så det är väldigt rare special item när jag dricker Nocco. Förstår ni? Ja. Samuel. Ja. Vill du ha Noccos? Vem skulle du vara ihop med på YouTube? Ej! Okej, YouTube crush. Okej, jag måste få in bicken, hur ska jag sitta? Såhär. Sätt såhär. Såhär, flexa fast inte flexa. Du vet när man flexar, man kan flexa skithårt, man kan flexa lite. Jag kör lite så lite kanske. Sätt till det sen bara, okej? Ja, jag sitter. Okej. Fan, jag sitter i mjukisbyxor, men tror du? Det är okej ändå. Nej, jag tar bort det. Nu är det från din midja. All right. Men vad ska jag säga då? Kör. Vänta, vem är det? Vem skulle du vara ihop med på YouTube? Vem skulle du vara ihop med? Nej, jag vågar inte säga det. Fan. Nej, alltså på riktigt, jag kommer inte på. Vad händer? Eller alltså... Kollar du inte på tjejer som är YouTube? Du kollar ju på några. Nej, eller vadå? Jag tycker ni ska kommentera i kommentarsfältet vad ni tycker. Så ni kan skriva. Fortsätt. En vill att du ska göra 20k kalorier. Jag har sagt att jag ska göra det nästa år. Eller? Nej, nu. Här. Nej, men jag har sagt att jag ska göra det. Jag sa att jag skulle göra det nästa år, alltså förmodligen. Jag satt i mina livestreams på Twitch. Gå in och följa twitch.tv. Det borde jag tävlingen, Joppe. Det här 20k, den som når 20k först. Snabbast. Ja, utan att spy. Och det är inte såhär på 24 timmar någon. Alltså det finns ingen tid. Den som kommer först bara. Och så tävlar vi. Åh, ey, what the fuck. Vem? Joppe. Vad skulle du valt? Fan är det? 1 miljon kronor eller inte träna på ett år? Alltså fatta om jag inte gymmar på ett år. Så känner jag.
Du kommer visa mig då. Nej, exakt, jag kommer visa Daniel. Ja. Nej, jag skojar. Ska du ta körkort? Nej, alltså grejen är såhär. Min kusin sa en gång i tiden att fan, jag ska inte ta någon körkort. Jag ska cykla överallt. Jag ska vara miljövänlig. Minns när Jakob sa det till dig? Ja. Alltså, ja, så jag tänker det. Men det första Jakob gör är att köpa en moppe som bara slänger ut avgaser. Nej, men jag tänkte faktiskt köpa mig en mountainbike, heter det så? Det är det va? Eller såhär elcykel. Nej, nej, nej. Den ska vara helt så här 100%. Ingen ström, ingenting. Den ska vara så här miljövänlig. Du vet, så. Då är det cardio. Exakt. Cardio. Oh, fuck, det går inte. Ja, jag ska ta körkort. Jag ska fan i mig ta körkort. Vad är mest lökigast? Guldtummen eller bastu? Alltså... Ja, alltså ja, videon talar för sig själv. Digga det gör, det vill säga, ja, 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 ja. Det här är en fråga till dig och John. Bästa grillstunden du och typ Joppa haft såhär, ni ville vara tillsammans i. Okej, det var så här, i somras, då minns jag att jag, Joppe och Vincent en grabb, vi drog ner och grillade typ så här, klockan typ, vad fan var det, typ 12 eller typ 1 på natten, 1, typ halv 2. Och vi käkade i början typ, såhär, typ 2 på natten någon gång. Och vi grillade de fetaste början med så jävla mycket bacon på en grill nere vid stranden här. Oj, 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 det var good times som en viss person brukar säga. Det var riktigt nice. Det var gott som fan och det var ingen snåsnåleri på burgare, ost eller bacon. Det var bara bam, bam, bam. Vi hade så jävla många hamburgare och så hade vi såhär chilinötter och bara... Vi mådde bra. Jag tror fan den vinner alltså. Jag tror fan den vinner alltså. Kan du klippa ditt jävla hår? Jag omformulerade frågan. Vad var det egentligen då? Kan inte du klippa dig? Ja. Så du säger kan inte du klippa dig? Vem vinner att det är Ted Rönnbryting? Hej, kom hit. Åh, med den jävla skiten på skallen. Det finns en video på YouTube när jag och min brorsa kör armbrytning som heter... Jag är sämst. Som heter armbrytning mot min brorsa. Ja. Okej, jag kommer suga på det här. Klara, kom igen då. Men tror att du kommer vinna till what the fuck? Nej, jag kommer aldrig vinna. What the fuck? Nu är resultat. Aj. Aj. När ska du erkänna att du tar steroider? Det där känner jag lite så här, det där är en komplimang för mig. Det där är en komplimang eller hur? Nej, men grejen är så här, det är lite folk som tror att jag tar steroider. Den här jäveln har jag fått legit. Förstår du? Hård träning och mycket mat och så vidare. Folk tror att jag tar steroider legit, det är inte många, men det är folk, alltså min transformation video, det är folk som skriver steroids haha natty haha. Så skojar du med mig? Alltså legit, folk som skriver att man tar sig ur och så vidare. Okej, om du tar sig ur, då är det så här, bara, ja men han tar Roy liksom, men legit, skojar ni? Alltså, så jävla stora är jag väl inte, eller är det? Ja. Är det? Tack, ja. Tack så fan. Så grejen med dig. Ja, nu vill jag höra. Så här då. Grej med mig, vad är grej med mig? Du ser större ut IRL. Hey, what's up? Den har nog dragit. Det är många sagt faktiskt. Det var en kille i gallerian som sa det bara. Det är jättebra att säga jävla stora nät. Samma sak på Dreamhack också, folk bara, du är mycket större IRL. Grejen såhär, när jag tar bilder så att in som grej, jag så här kollar inte så här med vinklar och skit, jag bara tar en bild. Jag kan ju stå länge som fan och bara hitta ljuset och vinklar och så vidare. Då blir det så här perfect shit. Men jag pallar inte hålla på med det, så... Många säger att jag är större i det, jag vet inte, är det sant? Är jag större i det? Är det sant? Ja, men det är typ sant. Du tycker det? Tycker du också det, Daniel? Ja, det är det. Okej, men ändå skriver folk större i det och de har bara sett videos och bilder. Monster eller Burn? Red Bull eller Powerking? Är du en lallare, Samuel? Är jag en lallare? Hey, what's up? På min Twitter, följ mig om du inte följer mig, Samuel, jag Twitter där. Jag brukar ha grejer ibland, typ jag kommer sent till skolan rätt ofta. Jag bara, kommer Samuel veta att komma i tid till skolan idag? Första alternativet, nej, Samuel är en jävla lallare. Alternativ 2, ja, Samuel är en riktigt duktig pojke som alltid kommer i tid till skolan. Och de där rösterna, den senaste hade så här 500 röster. Jag tror det var typ så här 90% svarade typ nej. Du är en lallare. Och sen de andra 10% då trodde att jag var en duktig pojke, men ja. Samuel, det var en som undrade som jag nyss läste. Do you know the way? Do you know the way? Har du tjej? Om jag har en tjej, har jag det? Nej. Nej, jag har inte det. Men alltså, vill du ha det? Men vill du ha det? Tänker du mysigt att krama in i kudden? Jag behöver ingen tjej, jag har en kudde. Nej, men det beror på. Oh shit. Oh shit, man! Oh. Vem vinner mellan mig och Ben Cactus? What the fuck? Alltså, legit, skojar ni. Det är så här, Ben sa i sin vlogg, alltså han bara, Sampe väger 6 kilo mer än mig. Ja, som ni redan vet så är Sampe mycket större än mig nu. Alltså han är ju det för att han väger, jag tror det är 6 kilo mer än mig nu. Grejen är så här, hur lång är Ben? Han är jävligt mycket längre än mig. Han är längre än mig. Han är 1,90 typ bara. Ja. Jag är 1,83 och det är bara där, vi säger att du är 1,90 Ben. Jag är 1,83, bara där är det 7 cm. 7 cm, det är jävligt mycket vikt. Alltså, så om du har varit lika lång som mig, då hade jag minst vägt, alltså typ, minst 10 kilo. 10 kilo mer än dig, Ben. Så jag känner så här, nej men jag, alltså grejen är så här, jag ska börja ta träningen lite mer seriöst. Snart, för just nu är det lite så här ont om typ vad händer. Men snart så kommer jag börja köta som fan, bam, bam, bam. Och då kommer jag flyga upp dit. Och Cactus kommer bara ligga här och svaja lite och bara gymma lite då och då. Och jag kommer bara bam, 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 bam. Och sen, bävar du nu? Oj, shit.
Och sen när han ser att jag bara svävar upp och drabbar, då kommer han bara, då kommer han bara kolla på mig så här, och så kommer han bara, nej, jag ger upp. Så ser man ner till botten bara fiskarna. Yo, what's up, Ben? Hur mycket hatar du cardio? Cardio, oh my god. Cardio är, det är jävla bra om du ska deffa, gå ner i vikt och så vidare. Och det är bra att ha, det är bra för hälsan och bla bla. Ja, det är ju säkert det. Men grejen är såhär, cardio är så jävla tråkigt. Alltså det är, jag behöver säga någonting. Alltså, fråga inte om jag vill köra cardio med dig eller crossfit. För det är någonting jag inte kommer gå med på. Vill du pumpa bickorna? Bickor kan vi pumpa, det kan vi göra. Vi kan pumpa lite bickor, men inte crossfit. Ta en seriös fråga till dig. Hur mycket så många timmar på natt sover du? Hur många timmar på natt sover jag, vad händer? Det är inte många, det vet ni om ni typ har mig på Snapchat oftast mycket. Eller jag skriver inte så ofta längre, men alltså om sömn och så vidare. Men jag sover väldigt dåligt och lite om nätterna på vardagar i alla fall. Nu senaste 2 veckor har det blivit lite bättre dock. Men jag sover annars, ibland har det blivit typ så här 3-4 timmar om nätterna. Vad händer? Ja, det är helt sjukt. Jag gör jävligt mycket i mitt liv, det är det som är grejen. Jag gymmar nästan varje dag, okej nu har det fan inte blivit det på sistone. Men jag har så jävla ont om tid med grejer, det har varit grejer hela tiden. Jag livestreamar på Twitch nästan varje dag. Jag gör YouTube-videos typ såhär 2-3 gånger i veckan. Jag filmar dem och grejer och det är en massa annat shit. Och det tar tid, jag går i skolan också. Det blir bara det, jag har fett ont om tid. Det är bara 24 timmar på dygn, du vet, man hinner inte mycket, du vet. Så det blir lite sömn i natt. Ibland. Det är typ det. Och det brukar resultera till att jag blir sjuk. Och det är inte nice. Sista frågan, Samuel. All right. Max undrar om du vill gå ut och bara maxa snön där som Ben gjorde i sin senaste video. Om jag vill eller kan? Om du vill och kan bara. Vi kör! Det som Ben och Chapa de gjorde och Kekki i vloggen. Alltså skoja med mig, men det är ingenting. Let's go! What's up? Trippa loss, trippa loss. Ben, Chapa och Kekki, gjorde ni det här i er vlogg? Nej, gjorde ni inte. Oj jävlar. Tjena King, vad är det bra eller? Kolla strumpa.